Varmt välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt. Vi är denna veckan sponsrade utav Common. Och nu har ju Franska Öppna börjat. Älskar att kolla på tennis, men jag tycker också det är jäkligt kul att spela lite på matcherna. Och Common har ju boostade odds under hela Franska Öppna. Så alltså, de kommer släppa boostade odds varje dag inför varje match. Så missa inte det, ladda ner appen och kolla in de oddsen. Jag har ju bland annat spelat på att Alcaraz ska vinna hela turneringen. Jag fick det till 4,5 gånger pengarna och jag tycker han har goda chanser. Missa inte Franska Öppna, det är skitkul att spela lite smått på varje match tycker jag som man tittar på. Och Common har ju även marknadens absolut bästa bettbilder. Så det är lätt att skapa roliga systemspel, tre matcher, spela för små pengar, få roliga odds. Jag tycker det är fantastiskt kul och det blir liksom en extra krydda när jag väl kollar på matcherna. Men jag påminner om att man absolut måste vara 18 år. Man ska spela ansvarsfullt alltid när man spelar om pengar. Och man kan besöka stödlinjen om du eller någon du känner har problem. Så det finns massa goda odds kvar för dig att ta hem. Jag tänkte jag skulle lägga något spel inför idag här på Franska. Så jag går egentligen in. Man kan ju spela live på matcherna som är igång. Eller så kan man lägga ett eget systemspel. Så det bästa du kan göra är att ladda ner appen. Där håller du också koll på de boostade oddsen som dyker upp inför varje dag. Så stort tack till Common för att ni sponsrar kanalen. Och nu tillbaka till Hami och Pepe i Marbella. Lycka till. Spela ansvarsfullt. Måste du plocka också? Inte svaggarna, det fattar. Sjukt. En fråga, är det varmt? Nej, 50-50, det är lite varmt. Det var kul tills Lefty fick spela overhead. Ja, eller hur? Ja. Du var stark Lefty då? Tog ett sms-lån. Ringde några kontakter. Och nu står jag i gallret. Ja. Han skötte resten. Thank you, Hugo. Thank you. I said the tactic is, I stay in the fan, you take the court. Yes. Easy. Är bra träning, va? Ja, sky. Svårt ute. Vi slaktar stjärna och gör det. Ja. Det känns bra, va? Jävla tub. Ja, det är tub nu, du. Börja med en sån uppläggens grek. Den här gubben här. Ja. Här. Jag tror att bara för att han har massa miljarder på kontot så att han kan köpa sin bandeja och smash. Det tror vi att han inte kan! Ge mig en lopp så ska ni få... Får vi säga en sommarsmack? Ge mig en lopp så ska ni fatta varför Santi förbjöd smashen nu. Ja, den var riktigt bra faktiskt. En till, en till, en till. Ja, jag fattar. Lite längre bak, eller? Nej, jag är inte den killen här. Jag är inte däck. Gå över på förra. Gå upp på förra. Lilla skeden. Solen, när jag vänder mig så blir det bara... Låter det som Sigge alltså. Solen, vinden. Åh! Oh. Kunde va? Nej, det var inte idag. Nej, det var inte idag. Det kommer imorgon. Åh, positiva Victor är här idag. Så kul när man kommer till andra kulturer. Och liksom får lära sig av dem och de får lära sig. Jag är inte med och spelar för vi drack alkoholfritt igår. Så att... Här är de ju. Ja, hur mår vi då? Är det så jävla starkt nu, va? Helvete vilken volley då gått och filat till det, eller? Ja, det är väl lite här. Ja, men vad hjälper det?
Ja. Topp 5. Topp 5 va? Du blir helt slaktad ju. Fråga vem som vann. Vann vadå? Fråga Santi. Santi! Tell the camera who won. I want to thank my coach Santi for believing my volley, for believing my bandeja. Är det för tidigt för Kanye nu eller vad är ni? Nej, jag har aldrig pek. Det är helt för tidigt. Vi dricker kaffe. Ja. Stjärn, vad säger du? Är det roligare med paddel här nere? Det är inte tråkigare. Nej. Så kan man sammanfatta. Okej. Okay. Politiskt. Men fråga mig om 2 veckor när man är liksom kompis med... Ja. Men ingen fipp för dig då? Kompis med... Jag är supporter. Supporter, ja. Hanni, tycker du det är roligare att spela ute paddel eller? Nej, jag fattar inte varför Victor tycker det, för han är maskolkarra här. Det betyder dålig. Han tränar med tränare som säger att han ska släppa och sånt. Det är alldeles för sent. Killen är 32 bara. Det är inte lönt. Det är helt för sent att släppa liksom. Klipp in där när han försökte släppa några gånger när hans vänsternätta spanjorer. Det är officiella mobba stjärndagen idag tydligen. Nu ska vi i alla fall ta en Cola Zero och en kaffe. Och sen ska vi åka och kolla på Amanda som spelar FIP på NAC. NAC, världens bästa fadderklubb. Skulle du kunna berätta för folk här nu vad det är vi ska... Amanda Girdo går på vatten. Amanda Girdo går på vatten. Ja, vi ska, ja, så vi ska i alla fall försöka hitta Amanda. Hon spelar nu 3:00 om 2 minuter. Sen är det vi i Spanien, så det kan ju vara om en timme eller det kan vara en vatt för en timme sen. Det får vi se. Och får ju en lunch. Ja, det är också. En lunch också. Ja, också. Jag röger så länge jag tycker det är gott. Men jag inte tycker det är gott, då slutar jag. Babyfuck och bara singel. Jag har blivit svensk, jag tål inte solen längre. Analys av matchen här då? Det är svårspelat, eller? Det är alla om att inte missa. Ta siggen. De lobbar bra och det är... spel om varje boll, va? Det är kul att se, va? Men ja, det är bra paddel. Ja, jobbet är det man måste ta, va? Det handlar om att ta jobbet. Och bollträff framför. Ja, mitt träff är... Bra klack, bra klack, bra klack, bra klack. Hej! Nej. Så då, Amanda, var det kul att spela? Nej. Var det hemskt? Nej, det var för jävla.
Du, jag ska. Vi kollar alltså på Kajes match här nu på CC här på NAC. Det är lite hemmaplan för Kaje. Så det är kul att se. Ingen aning vad det står, men vi har det rätt bra ändå. Ja, grattis då. Bra spelat, Viktor. Bra spelat, Viktor. Så gick inte ens matchen på. Nej, det var fantastiskt. Det var faktiskt helt otroligt. Så volley i nät. Ja. Congrats. What was the score? 6-1, 6-2. Det där är sommar, du. Det där är sommar. Betyg? Bra. Faktiskt väldigt bra. Jag brukar inte gilla på sådana ställen. Men 0-10? Ja, men du får en 3-10. Det här är alltid en 10, det här. Golestan, sista kvällen här i Marbs. Ja, det är vad känner vi? Vad känner vi? Känn ingen sorg för mig, Göteborg. Det är så vi känner. Ja. Nej, men jag saknar Götet faktiskt. Ja. Jag vet att det är lika bra väder i Götet som det är. Hem. Då kan man lika åka hem. Hem till Göteborgsvarvet. Oj, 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 väst. Göteborgsvarvet. Jag ska på bröllop imorgon och det blir gubbra. Men du, har väl något skåla med eller? Alkoholfri. Ja, en alkoholfri. Skåla. Loggar vi ut avsnittet här eller? Ja, jag vet inte. En liten middag hinner vi med också, va? Ja, kör. Mamma är. Vad fastnar blicken i nu då? Okej, så nu har vi lämnat Mac och nu ska jag ta och titta på en riktigt fet jävla villa här som ligger i ett sånt drömläge här. Men nu ska jag filma en fet villa här i alla fall. Så. Det är det absolut fetaste huset jag har sett här, även om det är jävligt fett. Men det är ju framförallt locationet, läget som är helt otroligt. Så, och det är mycket det man betalar för. Så det kommer nog inte vara svårsålt i det här området. Och jag vet också att Daniel Ek köpte typ ett hus här, stenkast härifrån, för typ 300 miljoner. Så du kan tänka dig att det här ligger i den prisklassen. Så det är lite sjukt, men det är fett. Alltid fett att få se de här feta kåkarna. Så det är bara att fortsätta jobba. Nu blir jag uppäten av myggen, men en dag ska jag ha råd till ett eget hus. Om det så är ett attefall på tomten, men jag bryr sig. Nu ska vi se om jag hittar Hami och lite middag. Och nu är klockan 04.30. Jag har hittat Hami. Vi är på väg hem. Energin är låg. Tack för idag. Det här blev en liten iPhone och iPhone-vlogg över dagen. Det var gött. Och nu är vi trötta. Nu ska vi tillbaka till Götet. Springa varvet. Ha det gött. Hej. Åh, fy fan. Det är för tidigt.